Tack för det. Ja, jag heter alltså Peter Jönsson och jobbat som forskningskoordinator på Malmö högskola från 1999 till och med 2017 och sen nu här efter årsskiftet forskningskoordinator på Malmö universitet. Och det är den resan dels till högskola och dels till universitet som jag snabbt ska gå igenom här. Ge min vy på det hela. Och då illustrerat av de här två skilda logotyperna som vi då har övergett den gamla och gått in i den nya. Ni kommer att se en massa ansikten, förhoppningsvis många är bekanta, som då ska berätta om den här tillblivelsen. Men vi börjar hur det såg ut på 1970- och 80-talen. Och man kan säga att högskolan var en del av transformationen från den stad som var väldigt präglad av tillverkningsindustri och så. Och den började vackla redan på 70-talet och den befolkningskurvan som ni ser där, den innebar att folk flyttade ut från Malmö och skatteunderlaget försvann till stora delar kan man säga. Och då behövdes det vissa åtgärder för att transformera den här gamla Malmö till det nya Malmö som då är illustrerat av Malmö Live där på den så kallade Malmhattan. Och då var just högskolan en del i det här bygget. Vi kan nämna Bono 1-mässan och Turning Torso och den här infrastrukturen med Öresundsförbindelse som andra delar i den omvandlingen. Men just när det gäller Malmö högskola så var där egentligen på det nationella planet där till höger, där ser ni Bertil Persson och Nils T. Svensson över som lade in en motion om att Malmö skulle få en högskola i mitten av 1900-talet, 1990-talet för att liksom möta den här krisen som Malmö hade genomgått under en tid. Och det var ju väldigt viktigt för det var då en moderat politiker och en socialdemokrat som då gick tillsammans och då fann stöd hos den dåvarande statsministern Ingvar Carlsson och sedermera Göran Persson som då faktiskt bodde i det huset som det är en bild på längst ner till höger. Det är snett mitt emot här, bara ett par hundra meter härifrån, där han bodde under en tid när detta sattes igång. Och sen på den kommunala sidan så ser vi Ilmar Reepalu och Per Lindholm, vi ser Leif Enqvist och John Bengt Paulsson som visar oss på den breda politiska uppslutningen för det här projektet. Och vi ser några av dem som sysslade med det mer praktiskt, där statsdirektör Inger Nilsson och statsutvecklingschefen Christer Persson. Och en spelare i det hela var också Lunds universitet. Men där uppstod frågor om huruvida det skulle vara en egen högskola eller det skulle vara en filial till Lunds universitet. Så att saker och ting gick ganska snabbt. Så att Lunds universitet hann egentligen inte reagera på förrän allting var klappat och klart på regeringshållet. Och där ser vi då dåvarande rektorn Boel Flodgren och dåvarande förvaltningschefen Peter Honnett som vi kommer att återvända till och då före detta chefen för lärarhögskolan i Malmö som då skulle ingå som en del i Malmö högskola, Lars Haikola som inte följde med i den här överflytten. Så Malmö högskola var både gamla och nya delar, lärarhögskolan, LTH Malmö var de gamla delarna och sen så kom också odontologiska fakulteten från Lunds universitet med vid ett senare tillfälle. På vänster sida där ser vi vår första rektor Per-Olof Glans som kom från Lunds universitet. Han var prorektor där och också dekan för den odontologiska fakulteten. Vår första styrelseordförande var Göran Lövdahl som var statssekreterare. Ni ser hans bilder på andra sidan också på regeringssidan. Han var statssekreterare under dåvarande ministern Carl Tham.
Carl Tham tittar oroligt på klockan. Här skulle hända mycket under den här korta tiden då han var utbildningsminister. Och där skedde en hel del reformer. Där bildades nya högskolor, inte bara Malmö utan även på Södertörn och på Gotland. Det var några reformer som han införde. Man kunde bli befordrad till professor och även doktorandutbildningen reformerades. Och de jobbade snabbt och intimt i ett par riktigt dynamisk duo. Och därför har jag klippt in Batman och Robin där, för de gick väldigt snabbt framåt i universitetsvärlden som var ganska trögrörlig. Men de blev upphunna så småningom. Och sen för att administrera detta hade regeringskansliet bland annat hjälp av Gunnar Stenqvist som jag också har på bild där, tillsammans med Wanda Klintberg som glatt visar loggan när den uppfanns. Hon var vår första förvaltningschef. Och vi började då i förvaltningen i gamla så kallade tornhuset som var hamnförvaltningen längst upp i mitten där. Och vi invigde under den här tiden den första byggnaden också, som numera är gymnasiet på Civitas. Ambitionen att bli universiteten fanns redan från början. År 2002 så lämnade vi in en ansökan om att bli universitet. För det öppnades nämligen dörrar för detta av den dåvarande ministern Carl Tham. Så det var en hel del lärosäten som var högskolor som ville bli universitet eller få ett vetenskapsområde för att kunna bedriva forskarutbildning. Vi hade redan medicinskt vetenskapsområde eftersom vi hade odontologiska fakulteten och vi ville ha mer. Och då när det gäller Malmö högskola så övertogs då rektorskapet av Lennart Olausson och Kjell Gunnarsson som är på bild där blev förvaltningschef och där byggdes orkanen som inhyser lärarutbildningen och biblioteket invigdes under den här perioden och även den byggnaden vid hälsa och samhälle på sjukhusområdet för den fakulteten hälsa och samhälle och dessutom ett nytt hus vid Citadelsvägen. Sven Landelius tog över efter Göran Lövdahl och sen så fick vi en ny styrelseordförande Eva Olén. Men det blev stopp på alla de här ansökningarna. Där är en hög med böcker som visar det här. De ansamlades på ministerns bord. De gick aldrig, det hände ingenting. Det gick flera år. Och vi ser att Göran Persson började intressera sig för andra saker än just forskningspolitik. Så man kan säga att det blev en nödbroms i sammanhanget. Så att även om det inte var något regeringsskifte så det ministerskiftet innebar att den nya ministern skulle vara mer kompatibel med akademin. Och där är ju ett visst motstånd mot förändringar där så att det blev en ganska drastisk inbromsning av de här ambitionerna att bilda nya universitet i Sverige. Även den följande ministern Leif Pagrotsky var inne på samma linje. Och även om det blev regeringsskifte så ändrade situationen inte. Under de här ministrarna som vi ser, liberaler och moderater, Tobias Krantz, Lars Leijonborg bland annat var minister och de var inte heller för några nya universitet i Sverige utan tvärtom hävdade att man skulle koncentrera kraften till ett mindre antal. Och där dyker dåvarande förvaltningschefen på Lunds universitet upp igen fast då i rollen som statssekreterare. Och den bilden är ganska stor för det påstods att han hade ett ganska stort inflytande egentligen över frågorna. Så där, under den här perioden så var det stopp. Och på hemmafronten så hade vi ett rektorsbyte med Stefan Bengtsson som ursprungligen kom från
Chalmers i Göteborg och Gun-Britt Fransson blev ny styrelseordförande. Det var också en ny byggnad som invigdes till förvaltningen. Men på senare tid, med den nya regeringen, så hände det. Juni 2016 så deklarerades att Malmö högskola blev universitet den 1 januari 2018. Och det var väldigt efterlängtat. Och det är klart att de här socialdemokraterna som satt i regeringen har haft en finger med i spelet. Speciellt Helene Hellmark Knutsson som är minister. En bild också på Karin Röding, statssekreterare. Och där, för att bli universitet, har ju alla hjälpt till. Både Region Skåne, här med Fritsson, och staden Stjärnfält-Jamme har ju stött det här. Och då kan man säga att vår nya rektor Kerstin Tam kom då i perfekt läge för den här omvandlingen. Och där ser vi också det nya huset Niagara som invigdes som det sista av dem. Och där har vi en bild på Meta Fjelkner som är vår styrelseordförande nu för tillfället. Så här ser vi hur mycket politiken betyder för etableringen av lärosäten i Sverige. Utan den så blir det ingenting. Och man kan fråga sig varför var det nu och så. Tydligen så var det forskningspolitiskt lämpligt. Det som inte var möjligt innan blir möjligt 2016. Nämligen att forskningspolitiskt sett så konstaterar man ett behov av ett nytt universitet. Inte nya universitet i Sverige utan ett nytt. Och det skulle ligga i Malmö. Och det är klart att utan framgångar så kan man ju inte skapa en sån sak. Så att i och med vi har visat att vi är minst lika bra på vissa saker som de nya universiteten i Örebro, Karlstad, Mittuniversitetet och Linnéuniversitetet. Så de jämförelser visar att vi är lika bra på att generera forskningspengar från finansiärer. Och så har vi också då många examenstillstånd i utbildning på forskarnivå. Det lades oss in i vågskolan tillsammans med det här att högskolan har en profil som lutar sig mot samhällsrelevans och samhällsengagemang. Allt det lades i den påsen för politiken att besluta att vi skulle bli universitet. Vad är det då för skillnad mellan att vara högskola och universitet kan man ju undra i. Egentligen så alla utbildningar, högre utbildningar ska vila på vetenskaplig grund oavsett om de är bedrivs vid en högskola eller ett universitet. Men just den här universitetsstatusen betyder en del, fast det är speciellt inom utbildning på forskarnivå. Det är forskarutbildningen som man själv får bestämma över i mycket högre grad än man får göra än när man är i en högskola. Och likadant den högsta nivån inom den avancerade nivån, så kallade masternivån, där får man också en rådighet att bestämma. Man slipper gå till universitetskanslersämbetet och be om inrättande och sånt. Och sen, viktigt att komma ihåg är också att med universitetsblivande så kommer det också en ordentlig påse med pengar. En ordentlig påse med forskningspengar. Så att anslaget gick upp från att vara ungefär 140 miljoner kronor om året till 230 miljoner kronor. Och det är liksom en 70-procentig ökning. Över natt nu som vi upplever och ska förvalta på bästa sätt. Så att det gäller då att förvalta det här förtroendet som Malmö universitet har fått. Och vi har utformat strategier här där det är ett par saker saxade ur de här strategierna. Nämligen att vi ska satsa på
högstående forskning med internationell klass. Flytta fram positionerna där och få en bättre jämvikt mellan utbildning och forskning i verksamheten. Just nu så är vi ganska utbildningstunga. Och det innebär också att det är större möjligheter att forskningsförankra utbildningarna. Så att det innebär också en förbättring för utbildningen, att vi får mer forskningspengar. Och sen vill jag också nämna att där pågår olika processer och projekt som gör att vi ska kunna få större sammanhållna miljöer där vi har utbildning, forskning och samverkan på en plats. De här konstellationerna blir väldigt viktiga att ha i framtiden. Så att man kan säga på ett sätt är det då att bygga ut de fem forskningscentrum som vi har med en ytterligare struktur som innehåller alla dessa delar.